En sista införingsuppgåva här, nummer 9. Skriv talas om tiarpotensa. En tiarpotens, det är en potens där grundtalet är 10. Alltså det är 10 upphöjd i ett eller annat här. 10 000. Hur mycket är det som tiarpotens? Hur många tiarar må du gange samman för att få 10 000? En ganska enkel och grej måte är det på en och tälla nullarna. 1, 2, 3, 4. 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10 blir 10 000. B. 1 upphöjd som tiarpotens. Vad i alla dagar är exponenten här då? När grundtalet ska vara 10. Det kan hända att du huskar tillbaka till den skoltimmen och gjorde det här. Och det var speciella potenser där viss exponenten var ett visst tal. Så blev det oavsett 1, oavsett vad grundtalet var. Och det kan hända att du huskar att det var 0. Så 10 upphöjd till 0 blir 1. Vad som helst upphöjd till 0 blir 1 faktiskt. Den sista här står med text 100 miljoner. Hur mycket är det? 100, 1000 och så 1000 till. Jag syns det är rätt att skriva 3 och 3 nullar, för då blir det 1000, 1000, 1000. Då är det lite lätt att hålla styr på det och lättare att tegna och skriva nullarna och talet. Och här är det grundvärdet sånt som är stad. Tälla nullarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så. Och så sträcka oss under. Sträcka oss under alla svar. Och det var det.